skrivits om mordet. Det har inte varit några officiella minnesstunder eller möten denna dag, men Fritz Pettersson menar att mordet inte får glömmas bort innan mördaren är funnen. Så när ingen annan ville ordnade han själv en demonstration ikväll. Där. Jag har varit ute i en, säkert 10-15 omgångar nu sedan december, januari och februari och propagera för det här, den här demonstrationen ikväll. Jag köpte några arkpapper och några spritpennor och började texta upp det här, de här affischerna, och sedan så har jag fortsatt det där och textar på kvällarna, så åker jag ut och sätter upp det på förmiddagarna. Och på eftermiddagarna och nätterna är det någon som river ner dem, så får man ju ny arbetsuppgift dagen därpå liksom, och klämma upp nya. Varför river folk ner, tror du? Ja, har du, jag vet inte. Det kan ju hända att folk har blivit trötta på det här och tycker att det är tjatigt att tala om det ouppklarade mordet på Olof Palme. Fritz Petterssons intresse har inte svalnat, inte på något sätt. Han har sparat tidningsklipp, utredningar och böcker om mordet i 4 år nu. Han tillhör den grupp som tror att polisen ligger bakom dådet. Men kvällens demonstration samlas under en enda paroll. Sanningen om mordet måste fram. Inga misstankar eller beskyllningar ska framföras. Ändå har alla tillfrågade organisationer tackat nej till att delta. De politiska partierna, kyrkan, fackföreningarna. Ingen vill vara med. Jag kanske är fel person att föreslå detta, men jag har ju inte på något vis velat skylta i de här sammanhangen att jag nu gör det. Det är ju därför att jag konstaterar att ingen annan gör det. Så att får man väl göra som Sven Duva då. Står man ensam på bron. Men är det ändå inte så att du menar dig veta ungefär var man kan söka mördaren, så du har svaret? Du efterlyser inte sanningen eller svaret, utan du vill ha fram ditt svar. Jag kan ju säga det att jag anser inte att det så kallade polisspåret har undersökts på ett ordentligt sätt. Och jag har följt med det här mycket, mycket noga. Stockholms arbetarekommun har bestämt sig för att inte ordna några minnesstunder eller öppna möten idag. Men Fritz Pettersson minns hur det var på ettårsdagen efter mordet. Det var en kall vinterkväll, kom jag ihåg. Det var säkert 10-12 grader kallt. Jag tror att vi var mellan 1000 och 2000 personer. Det var en förfärlig massa folk. Utrikesministern och ordförande i Stockholms arbetarkommun, Sten Andersson, höll ett tal och sa att vi ska minsann inte ge oss förrän vi får reda på vem som mördade Olof Palme, och de här mörka krafterna som har slagit till mot den svenska demokratin ska verkligen få veta att vi kommer att ta reda på vad det var som hände. Vi vill veta sanningen om mordet på Olof Palme. Sägerstorg ikväll. Och så ska vi upp